Shit, din my asshole. Tre vägar här. Åh, herregud. AGG. Vi ska hoppa igenom den här. Kör vi bara is. Nej! Hej då, Alex! Oh my god. Nej! Hur är alla klara för Alex? Vad pes! Vem är det som lever? Det är en jävla rulltårta. Jaha! Ska jag hjälpa Alex att vara moraliskt stöd? Nej, det är det bästa! Det är bara hoppa, Alex! Hur svårt kan det vara? Hoppa forehead. För det glider av direkt. Ja, men då landar du på fel platta då, gossebarn.